Välkommen till hjärtat av Afrika, till Burundi. Här finns inte bara flodhästar, skrikhavsörnar och djungler. På en landyta som inte är större än Småland försöker 4 miljoner människor försörja sig. Huvudstaden Bujumbura ligger vid Tanganyika-sjöns norra strand. Bujumbura har över 100 000 invånare. I ett av stans mest tättbefolkade bostadsområden hittar vi Pingstkyrkan och missionens bokhandel. Här, mitt i den tropiska grönskan, kan man plötsligt få höra fågelsången blandas med sång på svenska. Det är inte så konstigt som det låter, för här ligger nämligen Svenska skolan i Bujumbura. Och idag har lågstadiet sånglektion. Mellanstadiet har teckning. Här handlar det om färg, form och fantasi. Högstadieeleverna bakar. Hemkunskap står det på schemat. I den här skolan får missionärsbarnen undervisning helt efter den svenska grundskolans normer. Från Svenska skolan i Bujumbura förflyttar vi oss till Kiremba och École Normale de Kiremba. En 8-årig sekundärskola där det nu går 488 elever. Skolmyndigheterna i Burundi utarbetar läroplanen, men svensk pingstmission svarar för driften. De 4 första åren motsvarar den svenska grundskolans högstadium. De 4 sista årskurserna är en lärarutbildning. Det är viktigt att få fram lärare i ett land där bara 25% av alla barn i skolåldern får chansen att gå i skola. Kemi hör till ämnena på skolschemat. Intressant, tycker eleverna, som också har tillgång till ett modernt laboratorium på skolan. Ska man klara experimenten där gäller det att hänga med ordentligt på teorigenomgången. Fågelvägen är det bara några mil från Kiremba till Mugara, som ligger med utsikt över Tanganyika-sjön. Här har Pingstmissionen byggt upp en dispensär med 10 vårdplatser och ett BB. I genomsnitt kommer 200 patienter per dag för att få hjälp. För många betyder dispensären nytt hopp i tillvaron. Arbetet leds av en svensk sjuksköterska. Hon och hennes nationella medarbetare har ett hårt och krävande jobb som måste utföras under primitiva förhållanden. Med enkla medel för de sin kamp mot de sjukdomar som plågar folket. Men ett vanligt mikroskop är ett effektivt instrument i den viktiga jakten på sjukdomshärdar. 55% av Burundis befolkning är barn och ungdomar. Det föds alltså många barn. Ett fåtal kommer till världen under så här gynnsamma omständigheter. Missionens BB har 22 vårdplatser och här får man ta hand om ungefär 300 förlossningar per år. Den här lyckliga mamman har just fått sitt barn på missionens BB i Mugara. Livet har börjat för hennes barn och livet har fått en chans.
Rwanda kallas kullarnas land. Det är ett vackert land, men fattigt. Det är inte bara den utrotningshotade bergsgorillan, numera förvisad till ett naturreservat i norra delen av landet, som existerar under hårda villkor. I likhet med Burundi finns Rwanda med på listan över världens 25 fattigaste stater. Till ytvidden är landet något mindre än tvillingstaten Burundi, men Rwanda med sina 5,5 miljoner invånare är Afrikas mest tättbefolkade område näst Nildeltat i Egypten. Även om de flesta av Rwandas gröna kullar är uppodlade så lever många människor på svältgränsen och hotas av undernäring. En av missionens självklara uppgifter är att ge mat åt de mest behövande. Det är viktigt att det går rättvist tillväga när bönorna fördelas. Ju fler barn som finns i familjen, desto större blir ransonen. Genom ordentlig bokföring håller man reda på att ingen får två gånger och att ingen blir utan. Matutdelningen en gång i veckan kan avhjälpa den akuta nöden, men missionen satsar framförallt på långsiktig hjälp. Dit hör utbildning. I ett land med 80% analfabetism är behovet av skolor enormt. Den här skolan i Ngenda är bara några bänkar under ett träd. Men varken fågelsång eller närgångna flugor tycks kunna störa koncentrationen. Snart ska dock eleverna kunna flytta in i ett nytt skolhus. I Kayofe finns det ordentliga skollokaler. Den här skolan har fått namnet College Eskilstuna. Det exotiska namnet är en gest av tacksamhet för den ekonomiska hjälpen från Sverige. Församlingsmedlemmarna i Kayofe har själva byggt skolan. Omfattande grävningsarbeten visar att man tänker bygga vidare. Här är Svensk Pingstmission med och lägger grunden till en ny och bättre framtid för många unga invånare i Kayofe. Huyo Petro mara nyingi alipenda kuwa wa kwanza katika wanafunzi. Petro yakundaga kuwa uimbere mubigishwa. Kama Yesu aliuliza kitu ni Petro akajibu mbio. Det firas gudstjänst i Shangogo. Och missionär Leif Agnestrand predikar. Det var här som den svenska pingstmissionen började sitt arbete 1940. Nu finns en församling med över 10 000 medlemmar i Shangogo. Här i Shangogo är dock scenen betydligt brokigare och färggrannare än utanför en svensk pingstkyrka. Jeepen tar oss med längs slingrande djungelvägar till ett av Rwandas mest ogästvänliga distrikt, Mashesha-området. Här är malariamyggan en fruktansvärd plåga, men malaria är långt ifrån den enda sjukdom som hotar befolkningen. Pingstmissionens klinik är därför mer än välbehövlig. Innan kliniken öppnar på morgonen ber sjukvårdspersonalen till Gud om kraft att klara en lång dags hårt arbete. De ber för patienterna. Kön utanför är lång. Många väntar på hjälp. Här arbetar den svenska sjuksköterskan Anna-Lisa Karlsson. Hon berättar. Patienter som kom till sjukvården, det saknades inte här nere. Redan andra dagen som jag var här nere så var det 41 stycken som kom och ville bli hjälpta. Men vi hade inte dispensären färdig utan vi fick ta emot dem ute på gårdsplanen. Nästa dag hade vi 83 patienter. Och sen fortsatte vi att sköta patienterna ute på gårdsplanen hela
sommaren ända till i oktober månad då vi kunde flytta in i en liten dispensär som sedan har tjänstgjort under alla dessa år. Här finns också ett BB. Det är inte ovanligt att kvinnorna som ska föda bärs hit på flätade bärmattor längs smala skogsstigar. Den här mamman kom i tid. Och det var kanske tur eftersom det blev tvillingar. Men nu gick allt väl. En filt och tummen, det är trygghet också för en nyfödd afrikan. Rwandas huvudstad Kigali är ett naturligt centrum för missionen i landet. Här har Pingstmissionen bland annat en missionsbokhandel som fungerar som litteraturcentrum. Skolmateriel, sångböcker, biblar och bibeldelar, böcker på swahili, kinyarwanda, franska och andra språk kan köpas härifrån. Varje dag klockan 12 har missionsstationerna runt om i landet radiokontakt med Kigali. Man beställer förnödenheter, utväxlar nyheter eller bekräftar bara att allt är väl. Den här dagliga kontakten har stor betydelse, praktiskt och känslomässigt, för de missionärer som arbetar på små och isolerade orter. Ja, god middag, Selma. Jag har ett meddelande. Det pågår en febril byggverksamhet i Kigali. Missionen behöver förrådsutrymmen, undervisningslokaler och gästrum. Tryckeriet är litet och enkelt, men viktigt. Här trycks traktater och småskrifter av två anställda. En populär barntidning hör också till produkterna. Utrustningen är inte precis toppmodern, men den fungerar. I södra Rwanda, inte långt från gränsen till Burundi, ligger Ngenda. En gång i veckan öppnar missionen en barnavårdscentral här. Kön är alltid lika lång och fram på dagen blir solen olidligt het. Det är tur att ett paraply skyddar lika bra mot solens strålar som mot regn. En sked vitaminer är säkert väldigt nyttigt, men smaken är som bekant olika och alla uppskattar inte vitamindosen. Barnens hälsa kontrolleras, de vägs och mäts och får behandling för sår och infektioner. Innan mammorna återvänder hem får de undervisning i förebyggande hälsovård. Behöver någon kläder så ställer barnavårdscentralen upp med det också. Alltid finns det någonting som passar. Gisenyi är en liten idyllisk stad vid Kivusjöns norra ände. Hit kom Pingstmissionen 1954. Idag finns en av Rwandas största pingstförsamlingar här. Förutom en kyrka finns också en primärskola, en yrkesskola och en bibelskola. Idag har den tvååriga bibelskolan avslutning. Det är en stor dag. Elevernas känslor pendlar mellan högtid, vemod och förväntan när de sjunger med i sången Jesus namnet, tag det med dig när din väg är tung och svår. Simon Pettersson ger sina elever ett minnesord. De har fått ta emot undervisning, sitta ner och lyssna. Nu ska de själva ut och predika. Hur ska kunskaperna omsättas i praktiken? Vilka resultat ska de få se av sitt arbete?
Det är många tankar som rör sig i elevernas huvud denna dag. Efter ett par års kamratskap är det dags att skiljas. Det är kanske svårt att ta farväl, men det är härligt att få gå in i uppgifterna som väntar. Skördens herre har sänt arbetare till skördefälten. Evangelisterna predikar, människor blir omvända, döps och kommer in i församlingen. Det är väckelse. Idag är det dop i Gisenji. 414 personer ska döpas i Kivusjön. Den vitklädda skaran går ner i vattnet. Sida vid sida står de där, unga och gamla, som ett vittnesbörd om att andra kristna från en annan del av världen tagit Jesu missionsbefallning på allvar. Förrättarna har en arbetsam men inspirerande uppgift denna dag. Församlingen har naturligtvis inte 414 dopdräkter. Utan när en döpts får han överlåta den våta dopdräkten till nästa dopkandidat. Ombytet sker mitt ute i vattnet. När dopförrättningen är över vet jublet och glädjen ingen gräns. De 12 dopförrättarna lovar Herren tillsammans med församlingen och de nydöpta. Detta sker i Rwanda, nu. Men det är en scen som också pekar framåt, mot en ny tidsålder, en ny värld. Den gamle Johannes på ön Patmos fick blicka in i den världen. Han skrev: sedan fick jag se en stor skara som ingen kunde räkna. Stammar ur alla folk och tungomål stå inför tronen och inför lammet. Och de voro klädda i vita fotsida kläder och hade palmer i sina händer.